Att ha kollektivtrafik som löneförmån har gjort det mer enkelt för mig att resa hållbart. Och det märks ju såklart också ekonomiskt. Och det är rätt nice att kunna koppla av eller arbeta under resan. Det blir ett annat lugn än när man sitter i bilen. Jag kan varmt rekommendera andra företag att erbjuda kollektivtrafik som löneförmån. Vi som fastighetsägare vill bidra till mer hållbart resande i våra städer. Läs mer på skanetrafiken.se/företag.